So now we are in Västerås again, and we're gonna have a kickstart day here. Are you excited about this? Yes! Me too. So to be continued! Det är igång. Så, du har ont i ryggen. Ja, vilken sida är det om? Höger. Ja. Det faller alltså. Så bara känner jag. Jag flyttar lite, det kommer bli det. Ja. Det är bra. Blir du förvånad? Ja. Stört. Ja, det är stört, jag vet. Ja, det vi gör. So we met you here and you say that you have pain in your neck. Yes. So and Ronnie is going to pray for your neck. So put your hand on her neck and command the pain to leave. Yes, move your neck. Did that fuck? Yes. Thank you. The pain is gone. Yes. Yeah, I can see the reaction. So what happened, Ronnie? Ah, det var det är Jesus som bor där. Jesus lever idag. Cool. Hej, träffar dig här i Västerås och du har ont i knät. Yes. Ja. Du bara lägger handen och kort förfaller smärtan försvinna. Kan du känna efter? Vad säger du? Det är sant. Det är bättre. Det blir mycket bättre. Ja. Är det helt bra? Nej, vad sjukt. Ta en gång till om du vill. Är det helt? Det gick bort på riktigt. Tack så jättemycket. Det är Jesus som har helat dig. Wow. Han älskar dig. Wow. Han är Guds son, han vill ditt bästa. Otroligt. Yes. Tack så jättemycket. Ja, varsågod. Vad hade du då? Jag har en sträckning här. Ja, okej, vill du? Ja, alltså det här är inget skämt. Nej, det är inget skämt. Befalla smärta går över. I Jesu namn så befaller jag smärta. Okej, okay. Det känns bra. Helt bra. Ja, faktiskt. Hello, we met you here and you say that you have pain in your neck and shoulders. Yeah, I do. Okay. Johanna, just put your hands and command the pain to leave. Jag befaller smärtan att gå nu. And just move your neck for a bit. Lite kvar. Just put your hand on again and command the last pain to leave. Jag befaller smärtan, den sista smärtan att gå nu. And just move again. Yeah. This is weird, huh? Yeah. Yeah, this, can we pray for your back also? It does. We don't make it up. Okay. Just pray for her back. Yes. And put where, your hand. Put back. your hand on her back and just pray for the whole body and command the root of this to leave. And just move like this. Ja, faktiskt. Det är bra. Så känns det mycket bättre. Va? Helt seriöst. Ja, ja, det är fantastiskt. Ja, och sen kan du titta här säkert. Ja. Men, ja, det är härligt. Ja, det är Jesus. Det. Ja. Hello, we met you and you say that you have pain in your knee. Yeah. Right? You had it for a long time? Yeah, kind of long time. Okay. Runt omkring där så ser du ro i mitten. Just put your hand, Frank, on his knee and command the pain to leave. Och sen ska du stå in i glassen här och låta det gärna ligga över natten. Dra in smaken lite grann. Och så kan man servera dem. Så man kan få yeah, servera dem två dagar innan ungefär. Yeah, om man har en storfest. Och det är perfekt också. Det är ganska billigt för det känns för ja, det är alltså. Och du kan göra på en egen färsk glass. Så bara ta en hel glassida. This is true. Styckar upp den i sådana bitar ungefär. Det kan vara ganska lagom. Och sen så. Det är så möjligt. Ja, det är möjligt. Berätta vad det är som har hänt. Det är en trevlig liten anrättning så här till sommarens fester. Och får man inte äta som jag gör nu på en sallad som heter den där. Okej, we met you here and you say that you have pain in your ankle because you twisted it. Yes. Yes, okay, yes. Pray for the ankle and command it to leave. Yes, move it around. Yes! Oh my god! It's good. Är det helt borta? Ja, most of the time. Sometimes we pray a couple of times. Let's move it again.
It's good now. Yes. Wow, hallelujah. Here we go. Thank you so much. This is Jesus that healed you, actually. It's not Johanna. It's Jesus that healed you. We are believers in Jesus Christ. I don't know what to say. You say, thank you, Lord God. Thank you, Lord God. Amen. Hello, we met you here and you say that you have pain in your shoulder. Yes. Yeah. Have you had it for a long time? For a week or something. Okay, Ronnie. Put your hand in command of pain, please. Yes, move again. It's gone? Yeah. Wow, wonderful. Can we pray for your foot also? Huh? No more. Okay. This is this is everyday miracles. Yeah. Yes, it is. And it's about Jesus. He's good now. Wow. So we met this guy here, and he says that he has pain in his back. And now Ronnie wants to pray for him. Put your hand in command of pain to leave. And move like this. And up again. Try. Up. Is it gone? Yeah. This is good. Yes. Yeah. Wow. Tell him what it was. Jesus är farten. Yeah. It's Jesus. Yes. Vi är här i Västerås och du har ont i foten. Ja. Eller? Kan du bara be? Benet eller foten bara. Foten. Mm. Det är en kort bön. Känn efter. Va? Känn efter. Hej! Är borta? Är det bättre eller borta? Det är bättre. Finns det lite kvar? Nej. Berätta. Det är Jesus som har hjälpt dig. Han älskar dig. Han är Guds son. Han älskar dig. Han vill visa att han bryr sig om dig. Hej, vi träffar dig här och du säger att du har ont i axeln. Ja. Skuldran. Ronny, befall av smärta bara. Ja. Och så bara känn igen. Ja, det känns bra. Ja. Det här är fantastiskt. Ja, det är det. Snabbläkare. Ja. Ronny, vad var det som hände? Ja, det är Jesus. Bibeln till Jesus. Ja. Så du har ont i knät. Så, bara befall smärtan, Johanna, att försvinna. This guy has pain in his knee. Du spände ju knät där. Ja, nu slutar jag spända det. Det är bra. Så, har du ont i huvudet också? Ja. Lägg handen på hans huvud och befall smärtan. Ska jag ta kaffsen eller vad? Nej, låt den vara på. Befaller huvudet. Och så bara känna efter. Det fungerar. Jag känner att det inte finns någon smärta längre. Hade du någonting? Nej, inte så. Okej. Han hade ont i hjärtat så. Okej. Okay. Det här är häftigt. Det här är Jesus, grabbar. Det är Jesus. Det är Jesus. Okej, okay, so you have pain in your neck right now. Okej, okay, just command the pain to leave. And just move your neck and feel. Just be totally honest. Men är det så ibland? Ja. Gick det, alltså är det borta? Det är bättre. Ja. Ja, det var bra. Du är en bra man. Du är ärlig? Ja. Yeah. Wow. Johanna, what happened? Yes. I prayed for her neck, which was stiff. And now it's better. And who healed her? Jesus healed her. Amen. So, my friends, now we have been out and healing the sick in the city. And we have seen a lot of people getting healed. And you, Johanna, you prayed with somebody to salvation also. Yes, I did. Yes. And that was so fantastic. Yeah. And have you healed some sick? Yes, I have. Amazing. Ronnie, do you have something to say about it? Yeah. I prayed for 5 people and five people got healed. Amen. You counted them. Yeah, I did. Every one of them. Yeah, amen. And Frank? Well, to me it was a real eye-opener how practical and easy it is to follow Jesus. Yeah. So I prayed for about 5 people too, so. Yeah. And everybody got healed, so that's fantastic. Yeah. Yeah.
We saw a lot of people. It has happened a lot of things. So this has been an amazing day. Yeah. Thank you to Jesus. Jesus. Yeah. Jesus. Yeah. It was a privilege to serve in the Lord with you, yeah, brothers and sisters. Yeah. Okay. To be continued.